Michael Schöll vill jag hälsa upp på scenen. Du är universitetslektor vid Göteborgs universitet i neurovetenskap och fysiologi. Ja, det stämmer. Hej. Tack. Och du vinner en tävling idag i aktuellast forskningsprojekt. På gott och ont. Ja. På gott och ont, ja. Covid-19. Ja. Berätta, vad... Till och med post, till och med, inte bara covid-19 utan det som vi kallar post-covid. Exakt, så jag är en av forskarna bakom en studie som vi kallar för Sahlgrenska neuro-covid-studien. Mm. Och det är alltså inte bara jag. Jag är faktiskt allt samma forskare i grunden och kom verkligen till den här studien genom att vi insåg att vi har väldigt många metoder, väldigt mycket tekniker som vi kan använda i samarbete med människor som kanske jobbar med just virusinfektion mer traditionellt än vad vi gör. Så att, ja, jag är som sagt inte alls någon virusforskare egentligen, men Magnus Sislén och Eileen Yilmaz på infektionsmedicin på Sahlgrenska, de samarbetade med Henrik Zetterberg i Göteborgs universitet, som ju ligger bakom mycket arbeten vad det gäller biomarkörer i blod och spinalvätska. Och så insåg vi att jag som jobbar traditionellt med bildgivande metoder, där vi tittar med olika scans, till exempel magnetkameran, som visst är ganska het fortfarande, tycker jag. Framförallt i det här sammanhanget så kan vi belysa vad som händer i hjärnan hos folk som har haft covid över längre tid. Så vi har verkligen slagit ihop på såna här. För det vi kan se, det är kognitiv svikt, mental trötthet, inflammatoriska processer i hjärnan. Kan du berätta om vad är det som händer där med de här patienterna som... långvariga symptom. Om jag visste det. Det är, alltså, man kan säga så här, vår studie är lite som Sverige. Vi är inte störst, men vi är ganska bra på det vi gör. Vi har nästan, man kan säga, som en serie fallstudier. Det här är ingen jättestor studie där vi tittar på stora, stora populationsregister, utan vi rekryterar individer som har antingen varit inne på IVA till exempel, på akutmedicin, eller haft syrgasbehandling på sjukhus på grund av covid. Eller så har vi en till grupp där folk söker vård efter de har haft covid själva, inte nödvändigtvis legat på sjukhus men känner att någonting inte stämmer. Och jag kan säga att varenda individ vi rekryterar är olika. Hur många individer rör det sig om? Nu har vi rekryterat 60 till den här studien som ingår i olika grupper. Det finns alltså vissa friska kontroller som inte har haft covid bevisligen. Mm. Och sen är det då de två grupperna. Som sagt, vi är inte jättestora, men vi använder oss av väldigt, väldigt många olika metoder för att verkligen försöka belysa alla aspekter av sjukdomen som vi kan belysa med de verktygen vi har just nu. Och mycket av de här verktygen är ju inspirerade av att vi, både Henrik och jag, är ju Alzheimer-forskare i grunden, så vi har mycket verktyg som tittar på vad som händer på cellnivå, vad som händer på biomarkörnivå framförallt i hjärnan när någonting går sönder helt enkelt. Har ni hunnit se något ännu? Ja, alltså vi har faktiskt varit ganska snabba. Vi fick ju ett anslag av hjärnfonden, vilket vi är väldigt tacksamma för, och började i våras med studien, så vi har gjort ungefär 70 magnetkameraundersökningar, mängder med lumbarpunktioner där vi tittar på olika proteiner i spinalvätskan, många blodprover, vi gör positronemissionstomografi, en till bildgivande metod där vi tittar på till exempel sockeromsättningen, och en till undersökning där vi kan se om vissa proteiner ansamlas i hjärnan som ansamlas vid till exempel Alzheimers sjukdom och andra neurodegenerativa sjukdomar. Jag kan säga att än så länge är det en väldigt spridd bild. Återigen, det vi också gör är att vi undersöker dem väldigt noggrant neuropsykologiskt, och det gör vi vid många tidpunkter under loppet av ett år. Så det vi ser, det som verkligen är det enda genomgående, är att alla rapporterar subjektiva, någon slags hjärndimma, alltså dysfunktioner. De känner att de fungerar inte riktigt. Och det ser vi faktiskt också när vi testar sen neuropsykologiskt. Och det är ändå unga människor, får man ju säga. De var väldigt ofta
Men de var alltid egentligen friska innan. Vi tittade på journalerna innan, hur folk mådde innan. Om det fanns en sjukdomshistoria, vi frågar såklart efter hur folk mådde innan studien. Vilket är ett jättestort problem i covid-studierna, för att väldigt ofta vet man inte vad som är vad här. Men vi försöker i alla fall att kartlägga vad som är vad. Och vi ser verkligen objektivt att det finns nedsättningar. Sen är det, hjärnan ser det väldigt, väldigt olika ut från människa till människa. Vi ser lite mer på spinalvätske- och blodnivå just nu. Det finns lite mer akuta markörer som ändras i loppet av post-covid. Men vi tror att under loppet av det här året så har vi tillräckligt många undersökningar även med hjärnavbildande metoder för att kunna se om någonting händer eller om det faktiskt är något som inte går att se, och det går inte att ses på kameran. Det finns en del studier som har publicerats såklart, men de är väldigt, väldigt olika i sina resultat än så länge, så vi har mycket att lära. Det finns ju en debatt om det här post-covid, där det ifrågasätts att det ens skulle vara en sjukdom, att de här människorna, de mest hårdragna tycker jag att det talar om inbillningssjuka till och med. Vad säger du om det? Ja, det är ett jätteproblem, och vi har ju såklart många som har också varit väldigt sjuka i över ett år nu. Ibland unga människor i 25 års, 28 års åldern som har varit högfungerande innan, gått akademiska utbildningar. Ibland idrottare, elitidrottare till och med, som nu verkligen ligger hemma och får hemtjänst varje dag. Och det är fruktansvärt, och jag ska verkligen ge beröm till vården, men de gör det de kan, de vet inte vad de ska behandla. Det är mycket rehab, men många förbättras faktiskt inte i sin symptomatik. Så vi försöker kartlägga vilka mekanismer som kan faktiskt ligga till grund för dessa symptom och hoppas att vi hittar något som går att behandla såklart. Men vi har som sagt väldigt, väldigt mycket att lära. Om man tittar på den här debatten, de som är hårdast eller mest ifrågasättande pratar om inbillningssjuka, men det finns någon som talar om att ja, men är inte det här vanligt postviralt syndrom, att det är något som händer när man har haft en svår virusinfektion, att det här inte skulle skilja sig från det. Ser du någon skillnad, eller vad säger du om det? Ja, det är intressant. Vi har ju en del, vi vet ju att virus kan nå hjärnan, och det finns en del virusinfektioner som orsakar ganska stora skador i hjärnan, som man sedan också kan se då på hjärnavbildning och i spinalvätska och i blodet. Till exempel herpesviruset kan nå hjärnan och kan orsaka ganska stora skador. Fästingburen hjärninflammation är ett annat exempel, så det händer ju absolut. Nu kan inte jag mekanismerna bakom, för du vet även där ganska lite om vad som är vad och vad som orsakar vad. Men det drabbar ju väldigt, väldigt mycket färre individer. Jag tror därför är det nu så mycket mer fokus på detta, såklart. Vi har forskat även på dessa andra virusinfektioner som når hjärnan. Men just vid covid så är jag övertygad om att det är på riktigt, och vi behöver objektiva markörer som kan hjälpa folk att söka vård och inte bara beskriva jag har den här hjärndimman. Jag har själv varit sjuk i covid och i 2 veckor kanske verkligen inte fungerat, och jag visste inte vad som hände. Jag har undersökt min hjärna själv och jag har inte sett någonting, som tur är. Men, du drabbades inte av den här post-covid? Nej, inte vad jag vet. Lukten och smaken gick ju som hos många. Och där kan jag säga lite goda nyheter som jag redan kan rapportera från vår studie. Att jag har ett jätteroligt samarbete med Linus Andersson från Umeå universitet, som har blandat lite olika vätskor till oss som ska användas för att se om man har nedsättningar just lukt och smak. Och då kan jag säga att nästan ingen har kvarvarande dysfunktion vad det gäller lukt och smak, fast än de flesta hade faktiskt förlorat både smak och lukt. Borde vi tala om neurocovid istället för postcovid eller långtidscovid? Jag tror det är olika saker. Covid drabbar ju allt från lungan till hjärtat, musklerna, hjärnan, kärl. Det är ju verkligen ett virus som kan verkligen gå in eventuellt via till exempel ACE-receptorer, men det kan ju nå alla möjliga organ och ha då väldigt olika symptom. Så post-covid betyder bara att man har haft covid och man har någon slags kvarvarande symptomatik. Lång covid, då består det länge, längre än förväntat kanske. Och neurocovid, då är det verkligen neurologiska symptom. Och de flesta
som har haft covid åtminstone symptomatiskt klagar ju över rätt mycket neurologisk symptomatik, och det är så väldigt, väldigt brett. Det är allt från huvudvärk till lukt- och smaknedsättningar till att man faktiskt verkligen har stora, stora minnesproblem. Hos vissa varade det bara en vecka, hos vissa varade det i år. Mm. Och det är så fruktansvärt dramatiska fall ibland, och jag tror verkligen att mörkertalet är ganska högt. Mm. Har ni någon, du och dina kollegor, har ni någon bild av något läkemedel eller behandlingar utifrån er forskning? Nej, det vågar jag inte uttala mig än. Som sagt, vi är ett halvt år inne i en studie som är väldigt explorativt. Jag har nog aldrig varit med om en studie där vi verkligen är faktiskt ute och fiskar just nu. Mm. För att det pågår ju hemskt mycket forskning om covid, och vi läser mycket om det. Men vi beskriver mycket, det är en väldigt deskriptiv studie, och det gör alla andra också. Vi försöker lära oss av varandra. Men det är lite som vi faktiskt vet konkret. Hur mycket är det predisposition, vilka vi var innan, är det genetiskt? Jag skulle anta att, eller det är nog ganska säkert att det är någon slags information inblandad, och att den typen av celler som är inblandad i informationen i hjärnan har att göra med vissa av symptomerna. Mm. Men det är också ett väldigt komplext system, och hur man ska behandla det i individuella fall, det tror jag att vi behöver mycket mer forskning kring. Mm. Spännande med ett så nytt forskningsfält där man som enskild forskare inte har kunnat hålla på med i 15-20 år, verkligen. Ja, på gott och ont. Jag känner mig lite lost. Hade vi stått här och pratat om Alzheimer så hade jag kunnat berätta väldigt, väldigt mycket mer detaljer. Nu känner jag mig nästan lite dum, för att vi tittar ju verkligen på varje individ. Mm. Väldigt noggrant, och alltså här är det verkligen så, vi gör inte några gruppnivåanalyser här, utan jag tittar på varje scan, jag tittar på varje blodprov och spinalvätskeprov tillsammans med vår studiegrupp där vi har experter från olika områden, och jag försöker ta reda på om det finns mönster eller om det är så pass individuellt. Mm. Vad har du med dig från Alzheimer-forskningen? Vad har du mest nytta av från Alzheimer-studierna? Det är just att det är ett fruktansvärt dynamiskt område, och framförallt nu. Nu ska jag inte prata så mycket om Alzheimer-forskning, men det är otroligt spännande just nu. Vi har ju både blodbaserade biomarkörer som är jättebra på faktiskt... Nu pratar du om Alzheimer. Ja, jag pratar om Alzheimer, precis. Men jag tror vi kan använda väldigt mycket av de här biomarkörerna som vi har nu i blodet, tack vare vissa svenska forskare, eller i spinalvätskan, eller med hjälp av hjärnavbildande metoder. De kan vi använda för att undersöka vad som händer i hjärnan, till exempel post-covid. För vi fokuserar på att känna igen och identifiera Alzheimer så tidigt som möjligt. Och det är subtila förändringar, och de hoppas vi att vi kan hitta med de här metoderna även hos neuro-covid-patienter. Det ska bli jättespännande att följa den här forskningen framåt, Michel. Tack så mycket.